Umo.se finns för att alla har frågor, tankar och funderingar. Vissa frågor kanske känns jobbiga. Hur säger jag förlåt till en kompis? Vissa frågor kanske känns privata. Hur gör man det skönt för någon annan? Vissa saker kan kännas nervösa. Hur ska jag berätta för mina föräldrar om min kille? Men samma fundering kan kännas på ett helt annat sätt för någon annan. Hur berättar jag för mina föräldrar om min kille? Umo.se finns för dig som söker svar. För dig som vill må bättre. För dig som vill förstå. För dig som vill hitta hjälp och för dig som vill hjälpa andra. Du kan fråga, läsa, titta eller lyssna. Umo.se finns för att alla undrar. Vad undrar du?